Fjällberg och Patrik Larsson och där har vi Grönland på det, släpper vi igen ihop på en gång denna gången och det är riktigt jävla start, det är Stefan Eriksson på insidsparet som höll det och bästa tåra, Ivan Andersson på insidsparet, ja vi ska se om det kommer någon flygande på insidan också, det är väl Thomas Blom som är beredningen, Thomas Blom är beredningen för Stefan Eriksson och så har vi Stefan på en delplats insidan som är uppe på en andra plats. Vi har Erik Stona som på en tredje plats och Ivan Andersson han halkar ner oss i fältet. Jag tror inte att det är dig, tänker spara på krutet här i alla fall, utan nu är det runt fullt fast det är så jävligt. Visar att han är där för både Fettaborg och det har varit en som inte vill vara med mer. Och Patrik Larsson blir kraftig innan han suckar. Ja, så kan det vara. Stefan Eriksson på tredje plats. Och så har vi Kim Andersson som går upp i vallet också och placerad där helt enkelt. Han placerar sig där, det är inte annan som placerar sig, han placerar där. Ja, så kan det vara. Och så har vi start nummer 48 och Daniel Blom som blir fyra.